För att hon besöker det här. Ja, för att jag dog för att jag ramlade ner i ravinen och förlorade allt jag hade på mig. Säkert. Ja, jag vet att jag får gått typ och letat upp, alltså, eller ja, hämtat nya grejer och sådär. Ja, men fan, är det inte lagat här borta? Fining. Sprängt, söndersprängt allting. Det är svårt med den här creepers nu. Ja. Och jag sa att de skulle laga allting här borta, men de har inte gjort det. Ja. Nej, så jag har byggt lite på den där stationen där borta. Nej. Jag hittade en spån också. Typ vid ängen finns den också. Okej. Med sånt där rum, du vet. För det är på att jag ska gå ner dit igen, för jag har nästan, jag har inga grejer kvar. Nej. Det är drygt. Jag ramlade ner lavan, så typ allt försvann. Eller allt försvann verkligen. Den här lavan. Ja, borta vid ditt hus där, du vet. Den ravinen. Så, så. Du låter trött. Jobba 7-6 då. Det är lite trött. Ja, okej. Okej, okej. Ingen mat har jag, ingenting kvar alltså. Ät potatis. Vi får göra det. Vi gör lite bröd här också. Lite så. Och jag tänker fan inte laga det. Det får någon laga där borta här. De har sprängt upp på andra sidan bron. Ja, okej. Så att det måste typ fixas där borta sen. Men. Skulle du bygga railen bort ända bort till dig där borta? Det var coolt. Ja. Men har du sett stationen eller som är typ färdig? Nej. Men inte ens gått utanför grottan idag. Alltså? Precis, vet du det? Det lät tragiskt, du. Jag sa inte det. Faktiskt. Jag är faktiskt självförsörjande här nere. Ja, du är det, ja. Eller trä har jag faktiskt inget. Jag har inte kommit på om man odlar den. Nej, men du behöver du trä där nere då? Ja, göra pinnar och sådär behöver man ju. Ja, just det. Vapen. Ja, men du kan ju odla precis över. Ja, jag behöver träd också nu här. Så här kärnvapen, du släpper något utanför det här. Är det det? Tänk om det skulle bli det. Ja, om det skulle bli det, ja. Jag måste ju kunna odla mitt trä här inne. Ja, men det är om du bygger en typ ett hål så funkar det väl, gör det inte det? Men du kommer ihåg det där stället vi såg. Med grönt på, eller massa jord. Ja, jag har sånt. Jag tänkte det, alltså den där platsen nere i grottan här vi såg. Ja. För där växte det ju gräs, eller vad fan det var? Ja. Ja, små buskar växte det. Ja. Jajamän. Dit ner ska jag gå och plantera träd, om jag hittar dit. Ja, du behöver väl... Men vadå, det måste vara lava och jord för det ska växa träden. Lava? Ja, eller vadå? För det var ju lava där som det växte, vet du, eller någonting. Ja, just, ja, men det är nog kanske bara att det var ljust. För det jag tror det som fattas är att det ska vara högt bara. Okej. Okay. Jord och sen mycket ljus och sen högt. Jag vet inte. Ja, nu hoppar jag, springer jag bort då. Tror jag har lite grejer kvar borta. Jag vet inte. Jag tror det i alla fall.
Nej, jag har hittat en jättebra mine här ute vid ängen. Mm-hmm. Det... Mm. När kom du in, eller har du spelat länge eller? Nej, typ en timme eller tror jag det. Inte så länge. Ah, nej. Ja. Eller halv åtta förresten så jag. Ja, just det. Mm. Ingenting kvar, vet du, så jag dog förut. Mm. Är det ljust? Ja, det är just ute. Här är den ju. Nu ska vi se här. Jag kommer ihåg hur man gick här ändå. Ja, här gick jag förra gången. Jag kan gå andra hållet nu. Men kan inte du komma hit så kan vi typ mina här. Mm. Det är typ under järnvägen. Okej. Okay. Jag tar några såna här då. En tid ska fylla upp den här. Den här kanten uppe. Typ så här. Börja så, tror jag. Börja så. Jag går och fixar lite mat, måste vänta på dig då. Mm, jag har alldeles sagt. Jag ser huset där nu. Ja. Jag har inga facklor heller. Ja, jag la precis ifrån mig 58 stycken. Ja. Men jag kan fixa några pinnar här. Mm, ja, vi kan hitta kol där nere kanske. Ja, precis. Amen. Jag har en fackla. Men vilken station. Ja, den är inte färdig än på långa vägar. Men andra kan du gå och kolla på. Den är färdig. Om du har en vagn så kan du åka. Nej, jag la också bort den. Springa istället. Ja. Ja, det är inte så långt. Men det är bara att fortsätta dra den typ rakt fram där bort mot träden. Ja. Det är varit coolt. Amen. Knalligt. Första stationen ju. Jajamän. Ja, det är där jag mest har grejat mig idag. Mm. Sen får jag då fixa det där borta sen. Det blir tufft. Ja. Här borta. Kan jag ha pinnar då? Ifall vi behöver det. Kan jag pinna alltihopa. Så. Nej, det var där jag ramlade ner i lavan så dog jag. Mm-hmm. Hur mycket mat har du? Du får ju potatisar. Ah, jag har 11. Ah, ja, men det räcker en bit i alla fall. Varför har jag gjort så här då? Så går vi till höger där inne. Mm. Jävlar, det var stort. Ska vi hitta en kol då? Ja. Det var ju kolsvart direkt. Här. Ja, jag har bara en pickaxe med mig. Ja, jag har... Två sten och två iron axe. Det är lugnt. Där har du gått. Ja, men titta. Guld till... Nej, det var järn var det.
köra ner typ här, eller? Ja, det kan vi göra. Eller kör åt det hållet, typ bortåt där med kolen. Tror jag. Ja, det tror jag. Ska vi snett neråt också, eller? Ja, vi är ganska högt upp. Ja, det är vi. Ja, vi kan köra neråt. Eller i och för sig, jag har ju faktiskt trä så jag skulle kunna göra och sen bänk här så vi kan slippa springa. Så nu kan jag göra en pickaxe sen. Mm, nej. Nej, för här nere var det jättestort. Mm. Vi får se om vi kommer ner till samma ställe, jag vet inte. Nej. Ja, det är coolt att man inte har sådana här stora rum och så. Ja, men det är ett stort rum här nere. Mm. Da-da-da-da. Gräver med en fackla. Det är bra. Ja, här är mer. Så jag kan sätta ut den här bara snabbt. Kan vi göra så kan vi göra en pickaxe. Vi kan göra två pickaxe faktiskt. Mm, ska vi göra järn också. Så. Vad? Ja, nog i alla fall. Kan ta med oss den här också. Så. Ja, du har ingen armor kvar eller någonting där? Nej. Är det också från igår eller? Ja. Det är kriget som var. Ja, precis. Allt fann idag. Ja, just det. Behöver du järn eller? Nej, jag är ganska mycket faktiskt. Ja, det, men alltså det är liksom, det är hur lätt som helst att hitta här känns som. Mm, faktiskt. Ändå så kör jag med stenhackar när jag är för snål ändå. Ja, just det. Mycket kola. Hur långt är det nu på 18? Alltså? Mm. Men det här måste ju vara en annan, det här måste ju inte, det här är inte alls ihop med den andra tunneln. Nej. Ska vi plana ut här eller nu är vi på 15? Ja, nu kan vi börja och plana ut och se vad som händer. Nu kommer det till den här svarta skiten bara. Ja, precis där brukar det. Ja, men typ. Det är jord över oss, ja. Wow! Akta dig! Akta dig!
Fan. Ja. Herre Jesus, vad det var. Åh jävlar. Jävlar. Oh shit. Fan. Nej, helvete. Så. Vi får bygga under det. Eller gräva under det. Mm. Fan, det droppar ju igenom. Så. Ja, det. Men det är typ här någonstans som... Jag hör ju lavan. Ja. Ska vi bygga något rum här eller ska vi göra gångar eller? Vi kan göra gångar så vi hamnar. Mm. Ja, för vi har ju bara en väg ut så vi har det. Men då är vi ju jävligt långt ner om vi har lava över oss. Mm. Då gick den sönder så. Vad är här ett rum? Är det ett rum där? Ja. Eller en gång. Vad är det, guld? Ja, det behöver jag. Nu ska vi göra så här markeringar också, du. Jag vill inte gå vilse. Där, utgången. Så sätter vi... Hur många facklor har du kvar? Jag har inte någon. Just det, behöver iron. Jag har 14 kol om du vill ha. Nej, det är lugnt då. Har du ett redstone? Åh, här var jättemycket guld, det. Så? Ja, det brukar bara vara typ 2-3 block, men här var ju faktiskt ganska många, så. Och där är mer, är det inte det? Nej, det har inte varit järn. Här har inte jag varit, tror jag. Nej. Jag känner inte igen mig. Nu ska vi försöka organisera det här då. Vi får bli för ivrig nu när det är... Mm, det fortsätter ju bara till här gångerna, vi kan ju följa hit alltså, kanske. Ja, okej. Okay. Jag måste bara göra några facklor då. Men fan, jag har ju... Några... Göra 4 facklor. Här är guld. Jag har 32 nu. Mm, oj. Jävlar vad guld. Ja, men det är bra, då kan jag göra mer. Så man får klart tillbaka vägen någon gång. Mm. Järnva. Där var det dead end. Så? Ja. Ska vi kolla andra hållet också eller? Mm. Då gör vi det. Vid vattnet där borta va? Ja, just det. Oj.